Ja, hej, välkommen ska du vara till Star Wars Battlefront, eller ja, men let's try på Star Wars Battlefront. Jag köpte det här spelet idag enbart för att jag skulle spela in lite bakgrundsvideos till Valpcast som var i söndags. Men då tänkte jag att då kan det vara så här. Det kan vara bra om jag lär mig spelet. Och medan jag ändå lär mig spelet så kan jag ju passa på att spela in en Let's Try. Så att jag tänkte att jag börjar med tutorial här. Och tutorial, probe droids. Let's get started. Take out wiper probe droids on Hoth. And learn the basic. Vänta då. Innan vi gör sånt där så ska vi se. Har vi videoinställningar, full screen... Refresh rate, jag vill ha 60, finns inte här. Ah, ja, skitsamma. Field of view ser lite tam ut. Jag brukar vilja ha 85. Det är vad jag använder i Minecraft. Motion blur. Brukar jag tycka ser snyggt ut. Men jag vet att många stör sig på det. Så vi drar ner på 25. Eller i och för sig, jag ska säga, det ser sällan snyggt ut på YouTube. Resolution scale, graphics quality, auto, men jag vill ha allting på ultra. Eller custom, finns det någonting? Nej, vi tar. Vänta där, auto, vad står det då här nere? Det är high på FXAA där nere. Då kör vi ultra. Och då är det HyperFX. Då kör vi på ultra här då. Back. Vänta, då är jag färgblind. Då ska man ju kunna namnen på de här grejerna. Ja, det står ju där. Red Green Color Blindness. Det är den jag har. Så. Ska vi se om det här hjälper mig. Men oftast brukar det... Jag vet... vad heter det? Battlefield tror jag var. Hade ju en sån där inställning och det hjälpte inte mig ett skvatt, kan jag säga. Men jag tänker att det här alltså tutorialen kommer vara aningen lättare att se, för det brukar inte vara så nu ska du skjuta fiender som har lite grön pil ovan sig, så är det nog ens vänner har en gul pil eller någonting, då blir jag så här, åh fan, alltså typ, jag är mörkgrön pil så kan jag göra skillnad på dem. Okej, probe droids. Nu ska inte det handla om min färgblindhet, utan nu ska det handla om spelare. Jaså. Okay. I finished my circle. No signs of activity. Affirmative. Can you make another pass? Nej, det får räcka för idag tycker jag. Mhm. Men alltså, det ser ju tjust ut i alla fall. Artu says his scanners have picked up some strange readings. Here's Princess Leia. I'm sure she'll know what to do. Men sensitiviteten är ju helt off. Måste vi... settings, controls... finns det någon? General... E-bindings. Där har vi Solder Sensitivity. Jag drar upp den till 50. Åtminstone det gör vi samma på. Så. Back. Nu ska vi se. Resume. Okej, nu var det lite. Fan, det där var en logaritmisk skala. Det vill säga. Eller ja, kanske inte var, men vi tar 40. Där vi kör den där på 30. Jag tänker om man ska hålla på att flyga runt så kanske det känns bättre om det är lite trögt. Ja, men det ser bra ut. Nu ska vi ditåt. Use your scanners to scan the area. It can identify critical data on the nearby area. Det där är en fiende. Men hur skannar jag?
Use your scanners. Traverse the terrain to find a better vantage point. Scanners are picking up an Imperial signal. Get to it quickly! Ja, men jag sprintar hela tiden. Det är ju såhär standardkontroll. Jaha, ska jag vakta mig? Ja, nu crouchar. Ska man inte ralla om eller är det evigt med skott? Det är det. Där har vi nästa mål. Men alltså, det ser ju tjusigt ut där. Och frameraten är hyfsad också. 60 frames spelar in i. Så att, och den klarar oss. 65 ser ut att ligga på i snitt. Så det flyter på bra här. Whoa! Vad fan är den då? Här kanske den här. Ja. Men det är skönt att man slipper ladda om i alla fall. Jag vill skanna den. Nej, vänta då. Det var ju någonting. En... Nej, det var det. Det är den där blåa pilen. Den syns när man kollar ner där. Jag bara, fan, där var det. Men det var vart jag skulle gå. Jaha, och sen har vi en etta där. Är det handgranat? Hur gör jag då? Där är det i alla fall zoom. Oj, jaha. Så ja. Kan jag ta upp den där? Eller ska jag flytta mig från? Ja, för snart en ny handgranat. Den där droiden, eller? Iron weapon. Vadå? Destroy the Imperial Pro... To crouch... Keep up the good work. Aha! Nej, men det ser det lovande ut. Nej, men det är ju så standard... Pick up that weapon. Ja, det ska jag göra. Det är sant. Vad är det nu då? Rocket. Det är 4. Det där basen. Ah! Valpinski! Enemies defeated 4. Bra. Ja, men det var väl allt som fast. Men det här är också så här. Jag kan knappt läsa vad det står där. Är det för att jag är färgblind? Eller är det för att jag är färgblinds tjufräs jag har på? Ja, det ser ju skit. Nu bara... Då liksom, jag har ingen skillnad. Jag ser ju liksom att det var gult. Och att bakgrunden är ju vit eller grå. Om man säger. Replay. Nej, nu ska vi inte replaya. Så. Måste man, var det där hela tutorialen liksom för spelet? Det är det enda man behöver veta. Om vi kör missions här då. Training. Players to learn the ways of the Force, pilot X-wings, airspeeders, AT-STs and speeder bikes. Okej. Beggar's Canyon. Men det här är väl nummerordning så att säga. Vi börjar med den första. Soloplay partner. Nej, jag har ingen partner här inte. Tips. Use the lock-on system when firing torpedoes to make... Blaha. Ja, men det är bra att de har tips som man aldrig hinner läsa. Räcker väl med ett tip per load screen tycker jag. Så får man trycka start när man är redo. Och så kan texten stå kvar. Mm-hmm. Någonting jag aldrig har förstått med X-Wings är typ vad är fördelen med... Åh, jävlar! Nu är det så att styra. Scanners are picking up unidentified contacts ahead of your position. Okej, ska jag åka ner dit? Men alltså... Follow me into the canyon. Reduce speed and stay low to avoid Imperial scans. Hur fan reducerar jag speed då? Reduce speed and
Ja, men jag vet ju inte hur man reducerar speed. Det kan ju vara bra om de talar om det. Den där är ju farligt. Vad händer om man drar i kanten här? Det lär ju explodera på en gång. Det gjorde ut av frigolit med skeppen. Ja, så där. Ökar man i hastigheten. Ja, vad fan, det här är ju helt omöjligt ju. Fy fan. Ja, men alltså, nu skjuter jag ju för fulla muggar. Död av din jävel. Sådär. Good shot. Enemy unit down. Tar vi den här. Tar vi den med en trio också. Nu är det någon bakom. Ja. Där har vi en rackare. Skjuter de på mig eller på den andra? Ja, nu skjuter jag sen där. Nähä. Det är inte rätt sant. Vänta, jag behöver inte sikta på den där. Men jag undrar här om det är fördelaktigt att ha lägre sens på vehicle här. Vi tar 10 för det var väl där och var från början så. Back. Sen back resume. Ja, men det här känns ju mer rimligt. Nu är det någon bakom mig. Det är någon annan som skjuter på honom också. Säkert mer träffstärkare också. Ja, då man svänger snabbare om man sänker hastigheten så. Aha! Lite en överraskning, men jaha, för att aktivera skjul. Är det? Ja, oh, fan, där fanns det ett vapen. Det måste jag ta. Vad gör jag där? Ah! Target destroyed! Vadå target destroyed? Det är ju där. Ja, jo, men då. Nu ska vi se, får jag här vapen? Jaha! Jag vet inte vad jag var det där. Ja, ah, nu ska vi försöka jaga efter såna här. Nej.
Alltså det här är... vad hände där då? För jag högerklicka. Då exploderade den på en gång. Ja, fan, det där var ju bra. Högerklick för att sikta liksom. Så där. Nu var det ju mycket enklare. Jag håller på att friskjuta. Fan, det var det ju mycket enklare. Fast flygning är fan svår fortfarande. Har vi någon fiende kvar här? Jaha! Fast jag vill mer vara på backen och fightas. Här och flyga och grejer. Men det ingår väl i tutorial, så att säga. Där har vi en till. Det är all over me, sa han förut. Jag vet inte. Är det mer att man ska rädda folk också? Men kan du... Måste jag flyga fort? Men det gör jag. Ja, där var det. Jag håller på att gå och cirkla runt varandra nu. Sänka hastigheten. Nu är den snabbare va? Det kan jag inte göra. Men då kommer han där jävla. Men fan vad de flaxar omkring, de där akrobatiska... Ja, vart fan är det då? Är inte den där? Men där, fan, det där, de där känns ju som att de svävar omkring. Åh, du. Det är jag som är i hela fighten. Hade ni ihjäl någon endast, eller? Ja, nu ska vi återgå till... Varför flyga snett så? Mhm. Continue. 50 credits earned. Aha, man klarar på no proton. Complete within 6 minutes without using proton torpedoes. Ja. Man kan alltså bli bättre på det där helt enkelt. Men vad är det här? Bonus score. Multiplayer mission. Men om vi kör lite online nu då och ser hur det funkar. Select map. Var det inte bara Hero Hunt? Med Hans Olof. Ja, vi kör den där. För där jag har sett folk spela, det är den där isvärlden. Men jag tänkte att vi kan ju köra något annat här. Jag var Refugee, Swamp Crush, Crash Site, Sulfur Fields. Vad finns det? Imperial Station. Den är ju ganska tråkig. Säga. Alltså i spelet. Dune Sea Exchange. Ja, men det kan nog vara lite halvskoj. Eller Imperial. Nej, vi kör Imperial Hangar.
så man inte ramlar ner i gapet på det där stora ökenmasken, eller vad det är. Jag vet inte vad det är, men expanding search to 62 full game. Okej, okay, nu ska vi se. Felenius jag kör mot. Nej, det är Rebels. Det är inte många som spelar det här spelet, verkar det som. Är det 2-2 nu alltså? För då jag köpte det på rea nu. Det var 33% på priset eller någonting. Så kostade väl typ 400 spänn. Det var ju inte billigt det här. Eller ja. Press join. Press to join. Game start. Ja, fan, jag vill join här. Jag vet inte. Eller ja, jag kanske skulle ha valt någon roligare karaktär. Defeat the hero to begin. The hero be the first to reach the kill limit to win. Jag kanske skulle lära mig lite The Force, kom jag på. Det hade ju varit trevligt. Men annars så tänker jag, det är väl vanligt. Det är som CS helt enkelt. Man får skjuta lite. Start blasters hands. Vi tar blast. Start. Det är lite så bad. Är det där med i mitt lag? Det vet jag inte. Blå. Va? Fan. Saber throw. Okej. Okay. Start. Jag kommer ju vara den som gör så att hela laget förlorar. För att jag dör mest. Så att... Om vi hade en Sith Lord som... vars specialvapen var granater, så skulle han kunna heta Grenader. Darth Grenader. Ja, men vad fan? Hur många gånger måste man träffa den där? Start. Vad händer om man... vad är det här för något? Åh, Boba Fett är med! Yes! Han de gjorde värdelösa kloner på. Han var ju inte så jävla bra själv i och för sig. Men... jag vet inte, jag är helt lost på den här mappen. Finns det något spännande här under? Tänker jag. Jag springer och klättrar upp den här. Ser ut som svampen i Örebro. Han vattentornet. Nej, nej, bra. Men det är ju tjusig och blöd skugga och allting. Nej, men det ser bra ut där. Men den här vägen, då leder den någonstans? Är det någon jävla kraschad sajt där borta som man kan gå till? Nej, springa upp och joina the action. Ja, det är action! Men det är ju någonting där. Ah, okej. Okay. Return to combat. Nej, bra. Då vet vi det. Det kan jag ha sagt lite tidigare. Eller göra en barrikad som man inte kan. Men började de vid skeppet där, eller hur? Jag vill inte ha en Darth Vader som kastar ett lasersvärd på mig. Men där ser det ju ut som... är det något så här... har de tagit över där på något sätt? One less bounty hunter. Ah, Boba Fett är död. Jag har inte ens sett dem. Ah, jag hänger inte med. I och för sig. Emperor has arrived. Stay alert. Ta inte skadet utan det.
The Emperor, han. Mycket energi kan de ha egentligen? Eller kan jag levla upp min gubbe på något sätt? Jag vet inte var den där, ja. Headshotar han ju hela tiden. Ja, fan, jag har ju inga bomber. Ja, det kanske var bra. Det låter som en tjej andas. Jag är en kvinna. Där har vi en. Åh, smart rock. Men vad fan? You've defeated the Emperor. Vader has arrived. Be careful. Ah, Darth Vader. Men vart kommer han? Nej, alla mot en där. Nej. Va, Darth Vader, han kunde ju ta en jävla bazooka shot rakt to the face liksom. Det behöver vara så. Där. Han dödade sig själv. Nice. Bäst. Vem kommer nu då? Ja, nu kommer Boba Fett. Ska vi se om jag ser han. Men vad är det här? Default hands. Jag har ingenting att välja där. Jag har bara en blaster. Eller? Oh, nej, då kör vi igen då. Det kan jag inte ta. Mm. Jaha, är det någonting man använder själv? Det är bra. Ja, vem kommer nu då? Ah, the Emperor! Det är ju coolt. Alltså, det här är ju fräsigt spel. Trots allt.
Men det är, hur många är vi liksom mot? Det är ju bara en sån där Sith. Tjofräs. Då är han nu. We did it. The Emperor has been defeated. Jaha. Our spies are telling us Vader is nearby. Be alert. En smart rocket. Var är han då? Ja, oh, han använder ju Force. Aj! Sluta kasta ett klottersvärde på mig! Men alltså, jag vill ju kunna använda The Force eller någonting. Det kan ju inte vi göra. Ser man inte på kartan vart den är? Det kanske man. Darth Vader's been defeated. Haha! Vad är det här då? Ja. Helt värdelös var jag inte. Jag lyckas ha ihjäl en. Men jag hjälpte ju till. Ja. Jaha. Nej, men jag har ju klivit upp i det. Det är lite så här, jag tänker på, och det är ju samma som jag gjort i EA, eller samma som ger ut i alla fall. Vad heter det? Titanfall. Just det här med att när man levlar upp grejer. Men hur jävla mycket, jaha, fan, jag är uppe i rank 3. Credits, vad kan jag göra för dem då? Kan jag handla någonting eller unlocks, equip and customize? Your Star Wars cards are, eller Star cards are available, you know, okay? Earn credits by playing the game. Use the credits to get blasters, Star cards and appearance items. Ja, men det ser nice ut här. Men blasters, jag vill ha någon annan blaster. Vad är det för blasters då? De har inte låst upp. Är det de jag har att välja med? Vad är det där? Det är inte lika mycket damage som den där. Det är den jag har nu, va? Rate of fire går upp. Men vägre, nej. Cooling power. Den är snabbare att kyla ner. När det är mer. Unlock. Där. Pickadollen. Haha! Vi har väl råd med den där också. Men det känns som att nej. Nej, nej, nej. Blaser, Star Card, equipment. Ah, det är ju ability. Thermal detonators har jag redan. Scout pistol. Eller nej, det har jag inte alls det. Ion torpedos. Unlock. Ja. Och
Now edit your hand. Okej. Okay. Och då kan jag empty slot där det är ettan. Då lägger vi granaterna där. Här är det ingenting. Nej, kartrum där har jag inte råd med. Scout pistol. A light side arm effective at taking out opponents at close range. Quickly loses its capabilities at longer distance. Okej. Okay. Jaja. Ja, vi kör igång en fight till här. Unlocks. Har jag unlockat där? Appearance. En female stormtrooper. Human. Bobcat. Jaha. Är det de jag har? Ja, det är olika flera. Jag kan köpa en sån Bobcat. Imperial Rebel. Emotes. Jaha, fist. Ja, ah, okej. Okay. Bad feeling. Come on, så. Ja, men det var ju jättebra. Alltså, customization grejer är ju inte så. Hero Hunt, men settings back. Cash, quit. Vad är show on to quit? Men vad quittar jag för då? Jag vill ju spela spelet. Game started. Jaha, de är redan dragit igång. Nej, men då kör vi. Det är en annan banor här. Det ser ut så. Yes, nej, men då kör vi. Vi kan. Så start. Han Solo has been tracked and spotted near your position. That smuggler must answer for his crimes against the Empire. Ja, boom. Det är efter ljudeffekt. Vi vann! Vem då? Kan jag skjuta med den där? Det hade varit nice. Prinsessan Leia. Vart är hon? Ja, hon dog fort. Ja, han är nog lite svårare. Han har ju The Force, så att säga. Ja, det är liksom, för det är grönt ditåt. Är det då att den är där? Typ här bort. Kommer det här. Ja, men det är bra. Då har man en parad. Då ska han ju vara här borta. Han började komma hit här. Så han kommer väl. Vad fan, är det där någon energibarriär? Drop them all. Mm.
princess has caused us a great deal of trouble. Luke Skywalker has been spotted near your position. The Emperor wants Skywalker defeated. Han ska ju vara här i närheten. Där var han. Ja, vi kör igen. Men det här blir sista rundan, tänkte jag. För jag måste spela in material till Valpcast efter det. Så. Ni får ju kolla på Valpcast. För det är så här Star Wars special på den. Senaste Valpcast när vi diskuterar igenom. Vad fan är det där? Det är det. Jag gjorde ganska duktigt med skada på den där, tror jag. Den där Luke Skywalker. Ja, jag vet inte. Det är alltså som sagt var inte uppvärmd på just såna här FPS-spel just nu. Så att jag är inte där, men nu verkar han ha dött. Prinsessan Leia, bra fan. Det gick ju fort. Men alltså, man får inga poäng för så här assist eller någonting, för att den där handgranaten har gjort en hel del, tänker jag. Alltså, det känns ju inte som att han var riktigt framme där. Även om det bara tar ju någon sekund till och så hade han varit framme. Det hade ju inte påverkat huruvida jag levt eller inte, men... Men alltså de här katakomberna, vad är de till för? De... Tre hälsa bara. Vad fan då? Om jag klättrar upp här och kampa lite här.
allt längre bort dit. Börjar närma sig. Är han här, tror jag. Fan är jag? Ja, det är bra. Men det är bara blinka till. Så är han här? Hej Leia. Jävligt snyggt skepp där alltså. Nej. Nej, men det här var fan kul spel trots allt. Nej, fan, nu har vi åker på torsk. Nej, det var vansinnigt avslut. Ja. Hur som, jag tänkte runda av den här videon. Får tacka för att ni har tittat och på återseende, puss och kram. Hej!